Du kan använda Word Online för att få hjälp med transkriberingen av en podd eller ett ljudklipp som du har på din dator. Det är viktigt att det är just online. Funktionen finns inte i skrivbordsappen. Jag tycker det är smidigast att gå via OneDrive och här väljer jag att jag vill ha ett nytt Word-dokument. Och när det är skapat så går jag upp här och döper det med en gång för att jag själv ska hitta det senare. Efter att jag har skrivit namnet behöver jag bara trycka Enter och därefter autosparar Word så jag behöver inte tänka på att spara igen. Funktionen för transkribering finns här på neråtpilen under dikteringsknappen. Här hittar jag funktionen Transkribera och här behöver jag nu välja vilket språk som talas i min inspelning och så väljer jag att jag vill ladda upp ljudet. Här är det. Och nu tar det här en stund även om jag bara gjorde ett mycket kort klipp ur den här podden som jag ska ha som exempel. Men jag kan jobba med annat på datorn så länge. Om det här hade varit den typen av transkribering där jag behövde ett ordagrant resultat så hade jag nu gått igenom i sidomenyn och korrekturläst ruta för ruta. Du ser att här finns en penna där jag kan välja att jag vill redigera den här rutan och om jag redigerar så kan jag sedan klicka OK här för att bekräfta min redigering. Men det här är en transkribering av en podd och det finns ingen anledning att den ska vara ordagrann. Det jag vill åstadkomma är en lättläst text som ger samma innehåll som podden. Men det finns en funktion i sidomenyn som jag har stor nytta av i det här läget. Du ser att Word har försökt identifiera vem som pratar och där kan jag skriva in de riktiga namnen. Så jag går till denna först, talare 2. Men jag har glömt vem som säger detta och om jag vill höra vem det är så kan jag helt enkelt dubbelklicka på tidsangivelsen här. Just det här att vi vill så spelas det upp det som sägs i denna rutan. Och då hörde jag direkt att det var Anna. Så jag klickar på pennan och så väljer jag att det här är Anna. Och sen bockar jag i att alla ställen där Word har skrivit att det är talare 2, där ska det istället stå Anna. Och så klickar jag OK på det. Och sen har vi talare 3 här nere. Och jag kommer faktiskt ihåg att det var Cassandra så att jag markerar den. Och sen så skriver jag Cassandra och bakar i att jag vill ändra alla talare 3. Och sen har vi den sista talaren här nere. Och om jag behöver så kan jag dubbelklicka för att höra vem det är. Men det här måste ju vara Peter så att jag klickar på pennan och väljer att det är Peter. Och alla talare 4 är Peter. Varför det blev 2, 3, 4 och inte 1, 2, 3 förstår jag inte alls. Men så blev det bara. Den här rutan kan jag stänga, den bara talar om för mig att det går att jobba vidare i den här sidomenyn senare ifall jag vill det. Men jag vill ju inte jobba i sidomenyn utan jag vill jobba direkt i dokumentet med texten. Så vad jag väljer nu det är att jag vill lägga till i dokumentet med talare. Och då ser du att även om det var en massa separata rutor här så har nu istället Word lagt ihop så att allt det som Anna säger som kommer i ett flöde kommer efter vartannat och så vidare. Och hade det sen varit Anna igen så hade hon kommit igen här nere. Och nu kan jag jobba med den här texten som en helt vanlig text och försöka redigera den för bra läsbarhet. Jag kan ändra om jag tycker att det är för talspråkligt och jag kan dela in i stycken så att det blir lättare överskådligt. Skulle det vara någonstans där jag inte alls förstår vad det är de säger så går jag ut i sidomenyn och hittar motsvarande ruta och så kan jag dubbelklicka för att lyssna vad det är som sägs. Och den här redigeringen kan ju ta längre eller kortare tid beroende på hur noggrann jag väljer att vara. Den här ljudlänken högst upp kan jag bara ta bort, den kommer ändå bara att fungera för mig så den behöver inte vara där. Och sen tänker jag att istället för att det ska heta avskrift så vill jag ju bara ha rubriken på vad det är för någonting. Så jag lägger in namnet på det här poddavsnittet. Och nu när jag är färdig med texten så kan jag helt enkelt gå till arkiv och spara som. Och så kan jag välja att jag vill ladda ner en kopia till min dator. Så har jag en transkribering av podden.